Hej och välkomna till Almedalen. Vi gör en liten halvtidsrapportering här. Det har varit en hektisk vecka så långt. Det är det alla gånger i Almedalen och varje vecka är unik. I år är vi extra många läkare på plats. Vi har representanter från sjukhusläkarna, från distriktsläkarna, från studenterna, chefsföreningen och självklart en stor delegation från Läkarförbundet på plats i Almedalen. Läkartidningen har haft ett välbesökt tält. Mycket folk, mycket diskussioner och stort intresse från allmänhet, från tjänstemän, politiker, andra beslutsfattare och företag. Det man kan säga så långt är att digitaliseringen är den stora snackisen eller det stora temat. Och det finns diskussioner kring tjänstutveckling, kring nya digitala tjänster, men också mycket kring kompetensförsörjning. Hur vi som läkare ska kunna bidra till att utveckla nya system, hur vi ska kunna hantera dem så det blir bra och vilken roll de spelar. I övrigt så har det varit mycket frågor kring primärvården. Vi har haft en delegation från Norge på plats här som har berättat om den norska fastläkarordningen. Vi har pratat väldigt mycket kring behovet av en nationell reform av svensk primärvård och vikten av att bygga ut primärvården så att den ska vara jämlik och tillhandahållas alla, oberoende vart man bor i landet. I övrigt så har vi spelat fotboll idag. Läkarförbundets lag vann över polisen, vilket vi är väldigt nöjda med. Men i övrigt så får laget en paus nu eftersom vi är ute av turneringen så långt. Det är ett stort säkerhetspådrag kan jag säga runt omkring. Det är allt från kustbevakningen, polisen och annat säkerhetsfolk på plats. Så det känns tryggt och väldigt lugnt i Almedalen. Politiken har kommit med fler utspel, men inget utspel som har riktigt slagit så långt. Det har inte varit en jättestor debatt kring den politiska utspelen, men de kan ju alltid komma.